Äntligen måndag. Vi ska summera både Super Bowl och en rad markanta rörelser på börsen. Varmt välkommen till Börslunch. Måndag som sagt 9 februari. Börsen är strax under nollan, minus 0,2. Men vi har Bosse Pettersson här och då finns inga sorger. Bosse, ska vi börja med nattens fotbollsdrama? Det var ju 2 matcher i kväll, eller i natt, svensk tid. Och det var ju Seattle Seahawks som mötte, vad heter de? Patriots, New England, och vann. Det är inte vår kompetens, men du har några andra spaningar. Ja, också. Sen var det ju en match som vi läste om i Financial Times mellan OpenAI och Anthropic heter de, va? Anthropic tror jag. Ja, Anthropic, som köptes reklamen. Och den är väl inte avgjord vem som vinner, det får vi väl se på börsen ikväll kanske. Spännande, de är så stora belopp. Vi kan tillägga en politisk match också, eller hur? För att det var en alternativ, Donald Trump hade en alternativ konsert eftersom man inte gillade Bad Bunny-upplägget som stod för halvtidsunderhållningen. Precis, Bad Bunny är ju på Puerto Rican och en av de största just nu. Och han skulle ju stå för halftime show. Men det gillade inte Donald Trump, så han hade då en egen alternativ gala som jag tror inte var en riktig gala. Och där skulle Kid Rock uppträda som är en lojal Trump-anhängare. Men den matchen var nog Bad Bunny. Jag tror att Demokraterna fortfarande har det populärkulturella försteget när det gäller musik och kändisar. Paul Allen är död men äger vinnaren Seattle Seahawks. Nu verkar det vara till salu. Idag la de ut Seahawks till salu och Paul Allen köpte ju det efter att han har fått cancer och kommit upp på Microsoft när han var i stort sett friskförklarad. Och då satt Bill Gates och Steve Ballmer och funderade på hur de skulle kunna lura av honom hans aktier. Alltså i Microsoft? Ja. I Microsoft. Men han valde att behålla dem och jag förlorade mina i case. Hej då. Det där får vi ta. Livet är fullt av drama. Roligt ändå. Seattle Seahawks-affären kan bringa in allt mellan 6 till 10 miljarder när man googlar vad en amerikansk fotbollsklubb är värd. Paul Allen köpte det väldigt billigt och byggde en ny stadion och då var det diskussion om att man skulle flytta det för det var så illa. Så att det var prat om att flytta det till Los Angeles. Och där ligger ju ett av de andra stora lagen, LA Dodgers, som Mark Walter nyligen köpte, en av de absolut största affärerna i idrottshistorien. LA Dodgers är baseball, men LA har ett mycket bra amerikanskt fotbollslag också. Förlåt att jag korrigerar det här. Vi byter ämne till börs och marknad. Jag tänkte jag ska läsa lite. Det har kommit en del intressanta nyheter. Vi har inte så mycket rapporter idag. Innan jag läser nyheterna förresten läste jag att vi har fått in 55% av 160 och 360 storbolag har rapporterat i Sverige. 55% av dem har fallit på sin rapport. 35 är flat och 10 har stigit. Alltså 35 upp, 10 flat. Ganska negativt mottagande generellt på rapporterna. Och det är klart att de svenska inhemska, vi hade ju ingen bra konjunktur förra året. Så att förhoppningsvis blir det ju ett mycket bättre år i år. Och de hade ju motvind med valutan, många exportbolag också förra året. Svenska kronan stärkte sig ju mot dollar nästan 18% tror jag det var förra året. Fast på bättre tider. Vi har en del rörelser utanför rapportbetingade och en sån är EQT som är upp nästan 5% idag. Både Investor och tillträdande ordföranden Jean-Erik Salat har köpt aktier. Det här följer ju ett brett ras för mjukvarusektorn som kom att slå också mot EQT, tappade 15% i förra veckan. Vi återkommer till mjukvaru och AI-relaterade rörelser snart. Notera också att lilla Core stiger med 8%. Jag läste en intressant artikel i DE om att flera nya ägare flaggat upp med poster på strax under 5%. Kanske kan ett utköp eller ett bud vara på gång där. Slutligen stiger Tele2 över 3%. Det här är lite lurigare att förstå, men ägarbolaget Freja, alltså Iliad, alltså den franska nya ägaren, har meddelat att man ska synkronisera ägande med röstandel. Det här skiljer sig ofta åt i svenska bolag. Jag vet inte riktigt vad det betyder eller hur det ska tolkas, men det verkar som att börsen i alla fall tar det här som att man är långsiktig och vill liksom strukturera upp sitt ägande. Och man har ju gjort det väldigt, väldigt bra. Bättre än förra ägaren Kinnevik, i alla fall av börskursen att döma. Någon reflektion där? Nej, men han är ju en välrenommerad telekominvesterare som även har tagit befälet i Millicom.
Och båda de här har ju haft en väldigt fin utveckling. Sen är ju frågan om han vill göra någonting mer med sina telekombolag. Han är ju stor i Sydamerika och nu så har han ju gått in här i Sverige. Det finns ju en ganska intressant spaning att Starlink, som till exempel SAS, som jag flög med nyligen, har köpt in Starlink för att ha bra internet Aha. i framtiden. Starlink är ju överlägset bäst och att de ska starta med telekom. Då skulle du med en router kunna vara uppkopplad alltid och då slipper de här förbaskade roamingavgifterna. Evigt uppkopplad med satellit. Ja, Starlink har ju mellan 8 och 9 000 satelliter. Så för flygbolagen, om du som brukar flyga över Atlanten, det är ofta dåligt internet över Grönland. Det tycker jag är skönt. Kan man koppla av. Men de siktar ju på att ta tillbaka affärsresenärerna. Så Plus heter ju numera Premium Business. Och det är ju för att de ska få tillbaka de välbetalda resenärerna som Janne Karlsson hade på sin tid. Om Bosse Pettersson flyger SAS så har de ju lyckats med någonting. Ja, men han flyger bara sån här poäng. Gratisresor. Aj, aj, aj. Jag har i och för sig fått dem där på något sätt. Men att kunna arbeta när man flyger över Atlanten till exempel, det är säkert ett bra försteg om det funkar. Vi hoppas att det gör det. Men Starlink tror jag många följer av det skälet också att nu ska ju SpaceX börsnoteras. Och det är ju världens största introduktion pratar man om. Det ska komma innan sommaren. 1200 miljarder US-dollar pratar man om. Och den största tillgången i Starlink är ju Starlink. Så det är ganska spännande att följa SpaceX-emissionen just utifrån telekomdiskussionerna om att Starlink ska kunna bli världens telefonbolag. Väldigt intressant. Skulle det kunna vara ett AI-moment då, där man liksom slår undan benen för de traditionella operatörerna och kör bara satellit? Är det en... Alltså det är en del som spekulerar om det i alla fall. För att Starlink, jag har någon kompis och en styrelsekompis som är mycket i styrelsemötet. Teams fungerar ju bara om du har internet. Och det är mycket möte för businessmöten på Teams. Och Stockholms skärgård är dåligt täckt. I det här fallet även Spanien är dåligt täckt. Men med en sån här router från Starlink så är du uppkopplad. Och du vet ju hur viktigt det är för kriget i Ukraina. Tur att du tar upp det. Vi ska nämligen till Spanien via Italien. Unicredit, som är en italiensk storbank, är en av dagens rapportörer. Stiger ganska markant på det. Bankerna, de här jättebankerna har gått som tåget. Santander, ibland kallad världens bästa bank, har också haft en fantastisk resa. Även om just den rapporten häromdagen tyngdes av ett förvärv som inte marknaden gillade. Men det är två kalasbanker, rena techrusningarna här. Ja, vi har ju gjort en spaning. Vi har ju haft en tung position i banker. Det var faktiskt vårt största bett, 20%. Och om du tittar på de här bankerna, europeiska Santander, Unicredit, så har ju de faktiskt gått lika bra som techbolagen om du tar en 5-årsgraf. Anmärkningsvärt. Tror du att de har mer krut i sig? De här europeiska bankerna har ju gått så otroligt starkt. Alltså det är nog svårt att squeeza ut mycket mer marginal och sådär. Men det ska ju till en konsolidering av europeisk bank. Alltså om du tittar på USA så har man ju 5-6 jättebanker och sen har du en massa regionals. I Europa så har vi ju inga, det enda... Här har vi 4 stora bara i Sverige. Ja, och de är inte stora om du jämför med JP Morgan. Nej. Så att jag tror att europeisk bank kommer att behöva konsolidera av flera skäl. Dels därför att de är alldeles för många. Framförallt Tyskland har ju väldigt mycket sparbanker som förstår hela retailmarknaden. De har en helt annan prissättning. Men även investment banking behöver bli större. Du kan ju tänka, när man ska ge ut eurobonds, man ska ju ge ut och finansiera hela försvarssatsningen på 1000 miljarder euro. Då behövs det en fungerande obligationsmarknad och det behövs stora aktörer som kan göra. Men det är också väldigt stora intäkter när man gör det här. Så att bankerna kommer nog att anpassa sig efter marknaden och då kommer du få en konsolidering. Och Andrea Osell, som är gammal Goldman-kille som är chef för Unicredit, han är väldigt aktiv. Han har till exempel köpt 30% av Commerzbank i Tyskland. Det gillar inte tyska regeringen, men de gillar nog om de kan placera obligationer. Han har också köpt in sig en grekisk bank som jag inte kommer ihåg namnet på nu. Det är fascinerande observation. Du vill sälja obligationer till lite vem som helst, men om du säljer ägande så kan det bli känsligare politiskt förstås. Tyskarna tycker inte om att nu när de håller på... Tyskland har försökt att ta Europa 2 gånger med krig. Det var dyrt och det var dåligt. Nu håller Tyskland på att ta Europa genom att hela obligationsmarknaden lutar då mot Tysklands kreditvärdighet. Så Grekland kunde ju överleva därför att man fick finansiering från EU. De hade inte överlevt annars. Såklart. Och då kan man säga att då hade väl de Kreta i pant.
Och det är bättre än att ta det med militärmakt, fråga Putin. Ja, å andra sidan så tog de inte Kreta. Vi får se. Vi får hoppas. De tar hela Europa nu. Tyskland? Ja, indirekt gör de ju det för man lutar sig med deras kreditvärdighet. England... Så kan man göra motsatt argument att andra åker snålskjuts på Tysklands kreditvärdighet. Ja, men man gör ju det. Ja. Hela euron är ju en funktion av Tyskland. Och om man nu ska ha stora budgetar för att bygga upp försvaret till exempel. Hur ska det funka? Ja, historiskt sett har man ju oftast finansierat den typen av insatser med obligationer. Mm. Och då behöver du Tysklands kreditvärdighet. Jag tänkte vi ska snacka lite försvar snart, men jag vill ta en avstickare till Danmark och Novo Nordisk som också är en av dagens vinnare efter att Hims & Hers har sagt att de ska strunta i att sälja en Piller. ful kopia av piller. Ja. Intressant. Tror du att det har vänt för Novo? Vågar du göra en sån kort? Nej, jag tror att det är lite för tidigt. Vi har faktiskt köpt lite Novo igen. Men jag tror vi ska dra ner lite därför att de guidar så försiktigt. De har en ny vd och han har sagt att de ska sjunka tillväxten mellan 5-13% i år. Medan Lilly som är huvudkonkurrenten kom i slutet på förra veckan och sa att de skulle växa med 27%. Då tror jag att alla går långa Lilly och korta Novo. Men de gick ner för mycket. De gick ner över 30% och nu har de tagit tillbaka 15%. Så att jag tror man ska ha dem, men man ska inte ha så hög vikt för att DoStar, den nya vdn, bevisar sig. För det är väldigt svårt att bygga förtroendekapital, men man kan rasera det på nolltid. Men jag tänker möjligen att man bygger förtroendekapital genom att komma med en försiktig prognos som man sen kan slå. Så kanske är han lite för konservativ i sin utblick. Delar 100%, men du behöver nog mer än ett kvartal för att få tillbaka förtroendekapitalet. Så. Ja, intressant. Vi skulle vilja prata mer om Novo, men vi har ganska många punkter på agendan. Jag vill nämna kort att det finns ett par rapporter ändå på dagens agenda-kalender. Det är Sagax som kommer nu vid lunchtid. Nyfosa finns också där. Liksom Shell Company som redan vinstvarnat och rapporterat i morse. Min kollega Martin Blomgren diskuterade detta i EFN Börsfrukost där han pratade om en vändning för bolaget och en faktor som verkar inge förtroende. Och så aviserar de ju en nyemission, ska man ju ha i åtanke när man ser den sista uppgången här. Där nya ordföranden då, som kom från Rusta går in själv med 60 miljoner kronor. Det är ett ganska bra statement från hans sida. Och man säger att aktien har ganska långt över teckningskursen på 5,90. Så att de har ett förtroende i aktiemarknaden för att den här vändningen ska ta dem i alla fall en bit. Shell är väl också ett vändningscase kanske där man får gå in lite försiktigt. Men trevligt med tecken på vändning. Jag vet inte om du vill prata om just Shell Company? Nej, jag kan säga att de andra är mer välrustade. De andra? Rusta. Ja, en ordvits. Tech tänkte jag vi skulle prata om också. Det har varit väldigt stormigt. Tech, det är alltså AI slagit undan benen för hela mjukvarubranschen, vilket vi pratat mycket om i förra veckan. En väldigt intressant skifte. Dels har det funnits en oro över all capex-finansiering och den oron som kanske slår mer mot AI-bolagen som vi nämnde tidigare, OpenAI och Anthropics. Den oron verkar liksom ha stillats lite av Nvidias vd Jensen Huang. Ja, han var ute och gjorde en stor intervju i fredags tror jag. Och där han då jämförde med motorvägsinvesteringar och sa att om man investerar i den typen så håller de här investeringarna kanske 25-30 år med lite underhåll. Medan om man ska vara ett ledande bolag, och då pratar vi framförallt om det som kallas för superscalers som är Amazon, Microsoft, Google och kanske Meta. De måste hela tiden ligga i frontlinje med teknik för ingen vill ha det näst bästa. Och då kanske hållbarheten är 3 år. Så när de investerar nu, de höjde ju capex från 350 upp till 650 miljarder US-dollar och då blir marknaden orolig. Så var det nog att det var finansbranschen som blev orolig. Men om du lyssnar på statement från Microsofts vd, deras molnetbolag växte ju 38%, men man hade förväntningar på 39%. Är inte det semantik? Jag tycker det också. Jag hade lite svårt att förstå Microsoft-nedgången. Och Alphabet, Google kom ju också med väldigt bra siffror, men rasade också. Microsoft gick ju ner 10% och de slutade 5-6% ner. Så att jag tror att marknaden kanske överreagerar. Vi hoppas det. Däremot det som du pratar om Anthropics och
SaaS-bolagen. Ja. Anthropic kommer ju med ett verktyg som skulle kunna göra, säger man, att man inte de här, vad heter de, Salesforce och den typen av bolag, det verktyget som finns inarbetat i deras modeller, att det skulle kunna, man skulle hoppa över det steget. Men jag tycker det påminner om debatten om när DeepSeek kom för ett drygt år sedan och sa att de kunde göra AI-mjukvara mycket bättre än OpenAI och ChatGPT och Googles. Min reflektion sen dess fram tills det här i förra veckan är hur markanta nedgångar vi får och sen hur snabbt vi glömmer bort dem. För i fredags hade vi en stark börs som kom tillbaka. Torsdag kväll var det oroligt, sen fredag... Jag tror att det finns en person som man lyssnar mer på än någon annan och sen kan man prata med vilken finanskille som helst. Men Jensen Huang, han har byggt världens största företag till börsvärde. Och han är väldigt frispråkig och uttalad. Och när han sätter ner foten så lyssnar världen. Och då är det frågan om han har den trovärdigheten. Ja, i fredags hade han det. Och det indikerar väl även idag att det kan bli en liten återhämtning. Så att, men det är hemskt för många av de här stora bolagen har ju gått ner på en månad mellan 20-30%. Och det tror jag inte man har sett, inte ens i samband med DeepSeek förra året. Vågar du köpa någonting i den här frossan? Skapar det något liksom kortsiktigt? Nej, men som förvaltare tror jag man måste göra sådär. Ja. Och det gäller att trada det här också. För det blir, alltså med den konstiga marknaden vi har, ETF och mycket sådana här indexfonder som följer index. De säljer ju när det är billigt och köper när det är dyrt. Och det får man försöka utnyttja. Trada in och köp när det blir för stora slag och för stora nedgångar. Och sen kanske trada ut lite. Och sen jobba med vikter i portföljen. Så att om det växer, jag tror Nvidia väger väl 7% av Standard & Poor. Så kanske man, när det är offensivt, ligger 5-6% och kanske när det är lite negativt går man ner till 3% eller något sånt där. För att man vågar aldrig släppa dem, för det kan ju hända någon affär eller vad som helst. Tänker du likadant kring försvarssektorn? Den har ju varit Saab är väldigt slagit. Jag vet att du gillar sektorn. Det rör sig enormt mycket på olika fredsspekulationer. Många traders gillar det här förstås. Hög omsättning och likviditet också. Analytikerna, jag tror unisont så har alla sälj på dem och ändå stiger de. Det är som en humla som inte kan flyga. Men Saab flyger. Ja, Gripen kan ju ändå flyga. Ja, de flyger ganska bra. Ja. Och just nu tror jag de flyger extra bra därför att Donald Trump förstår alliansen NATO, men också många andra länder vågar inte satsa på honom för att F-35 som är deras spjutspetsteknologi, de är beroende av mjukvaruuppgraderingar och många är rädda att de ska få det för han är för nyckfull. Så till exempel Kanada, Mark Carney höll ju det mest briljanta talet i år när han var i Davos. Han sa att man ville bygga en koalition med små och medelstora länder. Och just nu så pågår det ju väldigt intensiva diskussioner med Saab om att man ska bygga en fabrik. De har ju redan ett samarbete i det här Global Eye, det här spaningsflygplanet som Saab säljer väldigt bra idag. Det är ju ett kanadensiskt plan, jag tror det är Bombardier som tillverkar dem. Och sen köper de dem och sen tar man ut inredningen och sen bygger man om dem med spaningsutrustning. Nu pratar man om att de ska etablera en ny stor fabrik. Jag tror Saab kan tillverka drygt 30 plan om året. Det är svårt att skala upp den businessen. Men man får en stor fabrik i Kanada. Kanada har köpt 100 plan tror jag från USA, F-35 eller Lockheed Martin som de funderar på att cancellera nu. Och istället bygga upp en allians med de här länderna som då kanske Europa. Och då är det ju enorma möjligheter som öppnas för Saab om de får till en produktionskapacitet och får en advokat i Kanada som talar för det här. Många om på vägen men en otrolig potential så att det gör att du kan frånse från den höga värdering som liksom analytiker och vanliga bedömare avskräcker. Men det måste ju finnas fantasi i en aktie. Och det här ger fantasi om du sätter... Det är på samma sätt som när de nu fick äntligen sälja 2 ubåtar till Polen. Då kanske det blir fler länder som satsar på det här systemet. För när man är ett NATO-land ska man ju helst ha NATO-kompatibel utrustning. Men om väldigt många köper europeisk utrustning så blir det ju NATO-kompatibelt eftersom att man litar inte på USA. Och man litar inte på att USA kommer att leverera mjukvara framåt i tiden. Man vill inte binda sig och köpa sig in i ett system där man kanske inte får uppgraderingarna. Det här är en intressant diskussion. Fortsatt tilltro till försvar. Doppar tårna i Novo men inte för mycket. Tradar lite AI-relaterad oro.
Vad har vi mer pratat om? Fortsatt kärlek till storbankerna i Europa, Men även i USA ska jag vilja men tillägga. även i USA, amerikanska storbanker. Och varför? Jo, därför om du tittar nu på den här världens största emission i SpaceX som Elon Musk fram och tillbaka hela tiden säger olika saker om. Ena dagen ska han slå ihop Tesla med XA, i nästa dag med SpaceX. Nästa dag ska SpaceX köpa Tesla. Vi får se var det landar, men det är en jättemission och de har redan utsett, i alla fall har tidningarna skrivit vilka banker som ska få rulla i det här. Det är Bank of America, det är JP Morgan och det är Morgan Stanley och det är Goldman Sachs. Du kan ju tänka vad provisionerna blir på 1250 miljarder i dollar. Fondkommissionären sitter och räknar i huvudet. Ja, nej, men, säger- precis. Kalkylatorn är på. Ja. Kalkylatorn är på, pengarna är stora också för amerikanska storbanker. Alltså. Klockan däremot, den är oförlåtlig. 20 minuter har gått snabbt. Som alltid när du är Bosse Pettersson. Stort tack för att du varit här. Och stort tack för att ni tittat, ska jag säga. Vi kör på som vanligt igen 11.45 i Börslunch och förstås i Börsfrukost 8.55. Vi ses då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.